308 f of x dot f of x elikame x upidil to se tereme fira x bestem x upidil to minus fira x. Vi har adar f av 2a. Det är en andragradsfunktion. Så som ni ser här, det högsta är 2. Så har vi 2a. Vi ersätter x med 2a. I parentes ser vi upphöjt till 2. Förlåt för det. Det lät kanske för mycket. Så tar jag med 4 och det passar med 2a. Så har vi 4, a upphöjt till 2. Alltså 2 upphöjt till 2 är 4, a upphöjt till 2. Så tar jag med 8a. Och det räcker b. Vad vill de att vi ska göra? F av 3 och där är med h. Så det är vår x nu då. Så har vi 3 och där är med h. I kvadrat så tar jag med 4 multiplicerar med 3 och där är med h. I parentes. Så har vi den här kvadreringsregeln. Så 3 upphöjt till 2 är 9 och där är med 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med h. Och där är med h upphöjt till 2. Så tar jag här med negativ 4 multiplicerar med 3 är negativ 12, så har vi negativ 12 där, så negativ 4h. Så har vi 9, och där är med 6h, och där är med h upphöjt till 2, så tar jag med 12, så tar jag med 4h. H, allting är h, inte n. Om jag kan kasta termerna så har jag h upphöjt till 2 först, sen 6h multiplicerar med 4h är positiv 2h. Positiv 2h. Och sen 9 subtraherar med negativ 2. Subtraherar med 12 är negativ 3. Så det här är svaret. H upphöjt till 2 plus 2h minus 3.